Tjena igen, jag är Timmy Carl Bertilsson, 1995, just det. Min YouTube-vlogg-kanal heter Sofia och nya musikvideolåt också, just det. Nu ska jag köra låt nu innan jag åker om det. Men alla vet om. Nu är låten heter Sommarens fan. Just det. Det ska jag köra om idag. Just det. Om detta jam. Just det. Sen efter det, sista låten, då är t-shirt. Just det. Med i ön. Just det. Jo, det betyder att nu är favorit del 3, just det. Artisten heter Shirley Clamp med våra artister. Ja, det är bra. Nu ska du spela upp här nu låten, ja. Men innan det, då är det primära med kanal, lacka, bruka alla länkar och skriv om, kommentera om här videon och här låten också. Och till Gittistudio-appen, just det. Och med sig också. Flickvän, hon vill ringdagen och ikväll, det också, allting. Vi ska göra om ringa när som helst om på kvällen och gruppen och så. Allting och så. Ja. Nu kör vi om här låten, ja. Och just det, tumme upp också, tryck på och ring klockan också. Husk upp alla. Nu kör vi om här låten nu, innan jag åker. Kom igen.